Åh, oh, vad roliga de är. Tjena, Swedak här. Det är dags för en söndagsvlogg. Jag hoppas jag syns bra. Jag hoppas jag ser bra ut. Vilket jag inte gör, men... sitter och pratar lite med Nördfilia och Stampsite på Twitter. jag hoppas... Ja, när det gäller Stampsite... ska vara kul att träffa honom faktiskt. Förra året så var jag ganska så okänd runt GameX och Comic-Con och sådant. Men i år så är det ju några till som vet vem jag är. Och jag har pratat lite mer sen med Stampsite sen dess. Så att jag ska träffa honom där, tänkte jag. Det ska bli jättetrevligt, för att han verkar helt skön. Han verkar jättetrevlig. Och sen Nördfilia. Alltså jag har fangirlat, fanboyat heter det, för att jag är kille. Jag är så stort fan till henne. Hon är så jävla skön. Hon är så jävla rolig. Så att det ska bli jättekul. Och där är vi, pratar om en sak. Vi ska försöka... Så snuskigt ut. Vi har pratat om en sak som vi ska... kanske göra det, om det blir av, det vet jag inte, men ja, vi får se i alla fall. Vad var det jag tänkte på? Jag tänkte berätta lite om min kanal och om mig, relativitetsmässigt med min kanal. Jag hoppas jag syns bra. Jag ser att det är lite dålig färgupptagning och sådant här bakom mig. Jag kör ju med en dålig webcam bara. Jag kör ju inte med, jag har inte så bra utrustning. Jag har inte så bra utrustning. Jag har icke så bra utrustning. Så då blir det som det blir. Och då blir, när det blir så blir det som det blir. Och då blir det det, det blev när det blev så blev det som det blev. Jo, i alla fall. Min kanal. Vad har hänt? Vissa veckor så pumpar jag ut avsnitt. Andra veckor så kommer det ett avsnitt om dagen. Och det är inte alltid det min huvudserie. Vad händer? Alltså, jag, YouTube. Jag gör ju inte YouTube för att bli störst, för att vara känd eller för att tjäna pengar och sådant. Jag gör YouTube för att jag tycker det är kul. Det är min hobby. Jag brukar kalla det mitt jobb också samtidigt, för att det är liksom det enda som jag pysslar med på min fritid. För att jag är sjukpensionär. Det är inte så jäkla mycket som jag... klar av att göra. Jag har försökt, men det går inte så jäkla bra. Har man en kropp som man inte kan lita på, som man inte vet om den fungerar, så är det svårt att ha liksom ett jobb där man behöver fasta tider och behöver liksom vara aktiv och liksom anträffbar och sådant. Det är svårt med såna här sjukdomar. För er som är nya undrar, vad snackar du om för någon jävla sjukdom? Du ser ju så frisk ut. Va? Jag är ginger, ser jag frisk ut? Nej. Jag har psoriasis, artrit, jag har jättedåliga händer, jag har jättedålig kropp överlag överhuvudtaget. Och det är många gånger som jag inte orkar spela in. Så att vissa veckor så kör jag liksom... har jag mått lite bra, har jag orkat att spela in ett par timmar, ett par dagar, och då blir det liksom två klipp om dagen. Andra veckor så har jag inte alls mått bra, då har jag inte alls haft den här orken, då behöver jag egen tid. Så då har det blivit att jag kör liksom ett klipp om dagen de veckorna, för att jag liksom inte har orkat. Så hellre då att jag kör sitter och spanar på Twitter här en massa. Folk skriver till mig, jag är populär. hellre då att jag spelar in saker när jag mår bra. Skitsamma om jag inte lägger ut en huvudserie varje dag. Men hellre då att jag spelar in liksom någonting när jag mår bra. Och sen får det komma ut. Jag kör ju varje dag 15.00. Såvida jag inte mår extremt dåligt. Jag har inte kunnat spela in på väldigt länge. Som den här veckan. Jag har varit både förkyld och jag har varit magsjuk den här veckan. Så att jag får se hur mycket där är nästa vecka. Men i slutet av veckan har jag mått lite bättre. Så att jag hoppas jag ska kunna fylla ut i alla fall. Men 15.00 varje dag i alla fall ska det komma någonting kul. Ska det. Så att hellre då att jag spelar in när jag mår bra och kör någonting kul. Istället för att jag
kämpar för att få ut någonting och spelar in bara för att jag ska ha någonting inspelat, och det kanske inte blir någonting så jättebra. Så alla ni som liksom frågar om vad är det nu? Det är väl mest Majera folk frågar om och så. Hellre är det inte bättre att jag liksom kör de avsnitten när jag har mått bra och kunnat förbereda och kunnat spela in någonting bra, istället för att typ lägga ut någonting halvtaskigt som gör att ni slutar titta till sist för att ni tycker det är för tråkigt. Ja, det är väl bättre att jag kör någonting när det funkar rent fysiskt för mig. För att jag har en jävla fysik. Jag har en fysik som... Vilka små armar jag har. Nej, men ni förstår vad jag menar. Det är bättre att jag kör då när jag mår bra. Så att... apropå Majera. Jag har inte hunnit förbereda någonting för nästa vecka. Jag vet inte hur skoffert kan heller. Så att... Ja, vi får se inför nästa vecka. Men alltså, Majera är den enda servern som jag spelar på just nu. Jag ska börja lite på Jörgas Epicraft sen också. Men det är den enda servern som har Minecraft att göra som jag kör på just nu. Och vi får se hur... nu har jag inte hunnit så mycket, men jag ska försöka. Det är tyvärr så mycket man måste förbereda i de spelen. Jag menar, som jag har... och jag bibehåller det här, folk säger ju tjatar om det, men... Jag sitter varannan vecka... Så har jag ett par timmar, varannan vecka, ett par timmar som jag spelar in allting ni ser. Så att, ja, därför blir det som det blir. Och det är därför ni är så underbara, ni som följer mig och tittar på mig och liksom har förståelse för detta. Liksom att jag är inte en YouTuber som gör allt för att bli känd, som gör allt för att tjäna pengar på sin kanal. Som gör allt för liksom synas och sådant. Utan jag gör det här för att det är så satans kul. Och för ni är så underbara som ni är. Och det är därför jag gör YouTube. Det är tack vare er. Hade ni inte gett mig den responsen som jag får, så hade jag inte gjort det här heller. Då hade jag sketet i vilket. Då hade jag kunnat spela mina spel i lugn och ro. Och bara njutit av att sitta och spela istället för att hela tiden börja sitta och snacka när jag spelar. Det förstör vissa spel, och det är därför jag inte lägger ut alla spel heller, för att man pratar sönder dem, gör man. Så att, ja, det är tack vare er att jag är den jag är, förutom sjukdomar och sådant. Det är tack vare er som jag gör YouTube, om man säger så. För ni är så underbara, så ni anar inte. Vad kallar du dina fans, Swedak? Har jag fått höra på sistone. Jag kallar inte mina fans eller tittare någonting. Men jag brukar referera er ibland som Duck Army. Jag har en Steam-grupp som är länkad här nere någonstans. Som jag kallar Duck Army eller Swedak Army eller någonting. Jag vet inte. Det är väl Duck Army eftersom jag kallar mig för Swedak. Som jag brukar köra på. Så vet ni det. Är ni med i Duck Army? Lät som jag satt och fappade. Men det gjorde jag inte. Jag satt och klappade. I alla fall. Jag ska hålla mig kort, tänkte jag. Men det gick åt helvete för att jag är uppe på 9 minuter snart här. Vad har vi för serier nu? Sorry. Jag behöver en ny mikrofon. Jag behöver en ny monitor istället för den lilla jävla skiten jag har. Är det någon som har skitgott om pengar och skiter i vilket var pengarna hamnar? Säg till. Ni kan hjälpa mig så ni anar inte. Varför kör jag inte med webcam så lika ofta som jag brukar göra? Det många som frågar också. Jag bor en liten jävla trea. Jag är jättefattig. Jag bor en liten jävla trea. Mina barn har ett rum. Jag har ett rum. Vi har ett vardagsrum. Jag har inte plats att bygga upp så att jag kan liksom köra med webcam och facecam och sådant hela tiden. Utan grejerna står där de står. Och de når inte så jättelångt. Och min green screen, den hänger jag mellan den här
och en spik i en dörröppning när jag behöver köra med så webcam. Min green screen hänger ju upp mellan den och en dörröppning som är precis bortom här. Och ja, det är jobbigt att behöva göra det varje gång jag behöver använda green screen, och just därför så gör jag inte det så ofta. Jag har jättebra lampor och sådant, men jag måste vinkla dem olika beroende på vad jag gör. Jag hade behövt helt ommöblerat, men då har jag inte plats bakom den stolen som står min säng. Jag får inte plats helt enkelt. Jag får inte plats med det som jag vill. Och jag kan så mycket bättre bara jag hade fått utrymme. Men jag hoppas att ni tycker att det fungerar ändå. Nu har jag pratat i snart 11 minuter. Har jag sagt någonting under de här 11 minuterna? Eller har jag bara svamlat? Jag vet inte. Jag hoppas att det är någon som fortfarande lyssnar. Gör ni det? Lyssnar ni? Ja. Hoppas det. Men som sagt, jag har ju... Ja. Jag kämpar på helt enkelt. Jag bryr mig inte om att... Jag hade väldigt gärna velat där. Men jag har mina barn varannan vecka, vilket tar mig ner hit. Jag har min sjukdom som tar mig ner hit. Så här nere, detta är 2 veckor åt gången på den lilla biten där. Medan de som pysslar med YouTube, de har liksom hela den här. Där. Så det här lilla, det ger jag er. Och vanliga YouTubers ger er det. Så förstår ni att det... Jag kämpar för att ni ska få lite underhållning. Men jag har kul i alla fall. Så länge jag har kul så fortsätter jag. Och det är därför jag, som jag pratade om innan också, att jag drar ner lite på tempot ibland. Och kör, istället för att köra liksom en huvudserie och en biserie, så kör jag lite blandat vissa veckor. Så att det inte blir... Men hur saken är liksom att jag kan underhålla och sådant. Nu har jag pratat alldeles för länge. Men jag hoppas att ni förstår. Är det någonting... Någon som undrar mer av min sjukdom och sådant, så är det bara precis att fråga. Jag är öppen med den. Jag skäms inte för att jag har den här sjukdomen. För att jag har den. Det är liksom inget mer med det. Så det är bara precis att fråga om det är någonting ni undrar. Är det någonting mer ni undrar över, liksom hur jag får olika saker att fungera med vad som helst? Jag vet inte, skitsamma. Fråga om ni, det är någonting ni undrar. Jag får ofta väldigt bra kritik för att jag alltid svarar i kommentarer. Såvida det inte är frågor som jag har fått 5000 gånger, så brukar jag svara. En sak. Se till att ni har G-plussat ert namn och ert konto. För att jag kan inte svara på frågor där ni inte har gjort det. För det kommer inte upp en sån här liten svara-knapp än, så jag kan inte trycka på svara. Så är det någon som vill ha svar, så se till också att det går att svara på ert YouTube-konto. För att går det inte det, så går det skit. Nu tänkte jag, apropå skit, tänkte jag väl gå och skita. Fan vad det här blev långt. Nu går jag. Tjena, tack för att du tittade. Glöm inte bort, gilla, prenumerera och dela. Ta ett lugnt, ta ett hårdrock.